El va chevenillo, den här gången vi bestämmer vad vi, hur mycket vi bryter ut, men det ska vara så mycket som möjligt. Så el va chevenillo. El va chevenillo. Tar A. A säger så här, 4 i upphöjt till 2, subtraherar man 6 i. 4 kan vi skriva. 4 i upphöjt till 2 kan vi skriva som 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med i. Multiplicera med i. Och 6 kan vi, negativ 6 är det. Så vi har negativ 3. Multiplicera med 2 i. Det är också 6 i. Som vi ser nu, det finns 2 i där. Finns 2 i där. De kommer utanför parentesen. Den som är kvar är fortfarande 2 i och negativ 3. B. B. Vad har vi i B? Vi har 12 x upphöjt till 3 minus 30 x upphöjt till 2. 12 kan vi säga 6x upphöjt till 2 multiplicera med x. Det går bra. Varför det? Därför att här har vi negativ 5 multiplicera med 6x upphöjt till 2. Ser ni det? Alltså 6x upphöjt till 2 multiplicera med x är, nej 2x förlåt, multiplicera med 2x är 12x upphöjt till 3. Här är 30. Så gemensam faktor är 6x upphöjt till 2. Den går utanför parentesen. Den som är kvar är 2x minus 5. 2x minus 5. Ska vi titta på C. C är 8 ax upphöjt till 2. Minus 30x. X vet vi redan. 8. Ja då. 4 gånger 2. 4 multiplicerar med 2. Multiplicerar med A. Multiplicerar med X. Multiplicerar med X. Därför 8A. Tog jag rätt nu då. Och 30. Kan vi negativ 15 multiplicera med i 4 multiplicera med 2 x. Finns det mer? Kan vi 5 och 3 eller 6 då? Nej, det gick tror det säkert. Det är bara det. Så vi har 2 x där. Det finns 2x där och det finns 2x där också. Så den som är kvar i första är 4ax och den andra är negativ 15. Detta är D. D, vad säger D? 29. Vi har 15. X upphöjt till 3 minus 10x upphöjt till 2 och där är 45x. Så har vi. Den här kan vi ha 5x multiplicerar med 3x upphöjt till 2. Det går bra den. Vi har 5x multiplicerar med negativ 2x. Det blir bra. Och den här är 5. X multiplicerar med, vad blir det? 45. 9. Så, har vi 5x där, har vi 5x där, har vi 5x där. Så 5x, 3x upphöjt till 2 för det första, och sen minus 2x, negativ 2x, och sen är där 9.